صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alla mina syskon, alla som lyssnar på Clubhouse och ni som lyssnar på Instagram. Må Allah bevara er alla, oss alla, allahumma amin. Och må Allah öka oss alla i kunskap och goda handlingar och göra oss lyckliga i det här livet och i nästa liv, allahumma amin. Älskade bröder och systrar där ute och till er som lyssnar, vi kommer fortsätta inshallah med den här boken som handlar om islam och tronspelare. Och idag börjar vi det här kapitlet som handlar om fastan. Jag vet, det blir fel när man gör så här. Det handlar om fastan och förtjänsterna med den, yani om fastan. Vi börjar inshallah med det här kapitlet idag. Fastan och förtjänsterna med fastan. Sheikhen börjar här med en vers från Koranen, från surat al-Baqara, vers 183. Allah subhanahu wa ta'ala säger efter a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba 'alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Troende, och ni som tror, det är en plikt för er att fasta liksom det var en plikt för dem som levde före er. Kanske ska ni uppnå taqwa, Guds fruktan. Och älskade syskon, det här är egentligen syftet, det egentliga syftet. Men varför vi fastar, det är att vi ska uppnå mer gudfruktan, komma närmare Allah, stärka vår relation med Allah. Det är det det handlar om egentligen. Och det gör vi när vi fastar. För när man fastar, vad gör man, älskade syskon? Är det inte så att du gör mer goda handlingar? Är det inte så att du ber mer sunna böner? Är det inte så att du är snällare? Är det inte så att du aktar ifrån mer synder? När man fastar, speciellt i Ramadan, då är det på ett sätt att man vill bli bättre muslim i allt. Många är så i alla fall. Jag kan inte säga alla. Jag säger inte att alla är så. Men det är någonting som jag vet många tänker. Jag vill läsa mer Koran, lyssna mer Koran, lyssna mer, mindre musik. Och det var Hasti B berättade till mig att Spotify, man kunde se att just under Ramadan, hur lyssnandet på svensk, det var just det han kollade på den tiden, var svensk hiphop och sånt, hade gått ner rejält under Ramadan. Folk vill inte lyssna på sånt, för de känner att det inte är passande. Jag fastar, jag ska inte lyssna på det här. Man börjar lyssna mer på islamiska grejer, Koran, komma närmare Allah. Moskéerna innan corona, moskéerna var fulla av ungdomar som ville be tarawih, be nattbönen, tahajjud, qiyam al-layl och allt det här. Så alhamdulillah, det är det som fastan gör med oss, egentligen ska göra med oss. Att vad? Uppnå gudfruktan. Och gudfruktan, vad är det, älskade syskon? Det är att man lägger en, någonting mellan, ett hinder mellan sig själv och synder. Och tyvärr, ofta i många fall, man gör inte alltid det. Må Allah förlåta oss alla, allahumma amin. Må Allah vägleda mig, förlåta mig också. Och hjälpa oss alla. Det är inte alltid lätt. Och profeten sallallahu alaihi wasallam sa, as-siyamu junnatun. Att siyam, att fasta, är en sköld. Det är som en skärm eller en sköld från helvetes elden. Naam. En sköld eller som en skärm. Någonting som skyddar dig från helvetet. Må Allah skydda oss alla från helvetet. Allahumma amin. Må Allah skydda oss och våra familjer. Amin. Och profeten alaihi salatu wassalam sa, och den här hadisen finns i Bukhari, bara så ni vet. Bukhari och muslim. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, men sama ramadana imanen wa ihtisaben. Att den som fastar med Ramadan, med iman och hopp om belöning,
Yani han blir förlåten sina tidigare synder. Han blir förlåten sina tidigare synder. Kolla hur god, vet ni, Allah är jättegod mot oss. Han förlåter synder när vi ber om förlåtelse. Han förlåter synder när vi gör goda handlingar. Han förlåter, alltså, förstår ni? Hela tiden Allah vill förlåta. Allah är al-tayyib, den gode. Allah är al-latif, den skonsamma. Jag kan inte alltid riktigt översätta det, alltså, men om man förstår. Allah är god mot skapelsen. Älskade syskon, det finns ingenting större för oss än vår religion. Religion för oss ska inte vara en hobby. Det är ingen extra bonusgrej. Utan det är vårt liv. قل إن الصلاة ونسك ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Alltså vårt liv och vårt död är till Allah. Allt. Och det betyder inte, förlåt, jag brukar alltid lägga lite sidospår, men bara för att förstå att det, för jag vet att vissa kanske tänker, jag lever mitt liv sen islam, alhamdulillah, jag fastar ramadan, khalas, typ, så jag gör lite grejer. Nej, islam ska vara vårt liv. Sen resten är bonussaker, skola, jobb, leva, gifta sig, barn, ute, göra saker i livet, hobbys, resa runt, göra något. Det där är bonus, det är extra i dunja. För dunja är så här kort, den kommer försvinna imorgon, älskade syskon. Dunja, det här livet är väldigt kort. Och jag vet vad folk tänker, de tänker att det är inte än, inte nu, inte, nej, inte, jag vill vara religiös men inte nu, inte när då? Hur länge ska jag vara må dåligt? Du vet ju själv att, vet du när man är lyckligast? Det är när man närmast Allah. Och vi pratar om att söka lyckan, men så länge vi söker lyckan i fel håll. Det är som jag har en dricka här nu. Okej? Okay? Ses. Jag kan hålla på hur länge som helst. Det kommer inte komma någonting. Hur mycket jag håller på. Ni som inte ser nu i Clubhouse. Jag visar en dricka här med stängt kork. På Instagram. Hur mycket jag än håller på. Kommer det komma något? Det kommer inte komma ett jack. Jag har. Finns det inte här inne? Ja, det finns. Och jag har det i min hand. Och jag äger den. Jag kan dricka. Men ändå det kommer inte in någonting. Varför? För att korken är stängt. Vi vill vara lyckliga. Vi har chansen att bli det. Förstår ni? Och ändå, vi söker lyckan i fel ställen. Och vi jagar dunja fast dunja springer ifrån oss. Och vi lever i dunja som att vi lever för alltid fast vi kommer att dö imorgon. Subhanallah. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: "Man qama ramadana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi." Att den som fastar med tro och med hopp om belöning under ramadan. Nej, men qama, förlåt mig, det här är den andra hadith. Men qama ramadana, alltså den som har står upp i tarawih under ramadan med iman och wahtisaban och hopp om belöning, får sina tidigare synder förlåtna. Förstår ni? Får sina tidigare synder förlåtna. Jag vet att du som lyssnar nu, du kanske inte är i piken just nu, du är på toppen där du ska vara i din religiösa, i ditt religiösa utövande, och du gör ingenting. Det gör ingenting. Ett steg i taget. Många steg på en trappa. Du kommer högt upp, eller hur? En hiss. Det kanske är 10 våningar. Den åker en våning i taget. Och till slut är du på toppen. Du är på taket. Du kan gå upp där. Eller hur? Samma med islam. Lite i taget. Men i slutändan du blir en stark. Skjut i prokrastinera inte med islam. Typ så här, jag ska göra det sen. Jag vet att det är fett viktigt. Jag vet, jag måste göra det. Jag vet. Men inte idag. Men om du vet, varför säger du inte idag för? Om du vet att du måste be, varför säger du inte idag? När är den dagen? Jalla, har du ett kontrakt på datum när du ska dö, då kanske jag förstår att du kan göra en sån grej. Du tänker, okej, jag kommer ändå dö 14 december 2022. Så då, veckan innan. Men vi har inte. Vi kan dö idag, imorgon. Jag är inte rädd att prata om döden. Hur många känner inte som har dött? De levde unga, friska. Många har försvunnit. Det ska vara en profeten sallallahu alaihi wasallam sa: påminn er ofta, nämn ofta, förlåt mig inte på, alltså nämn ofta önskningarnas förgörare. Döden. För att den förgör alla dina drömmar och önskningar. Du tänkte, jag vill bli, jag vill göra, jag ska göra alla dina schedules. När döden kommer, melk eller mat är över. Vilken schedule, vilket schema har du? Den försvinner. Så älskade syskon, vår tro är number one. Prio ett. Vart du än är i ditt liv just nu, lägg alltid Allah först. Din Gud, vår Gud, Allah subhanahu wa ta'ala, alltså skaparen av himlen och jorden, alltid först. Resten kommer sen. Allahu Akbar, Allah är större. Det här är inte bara slogans och tomma fraser med ingen betydelse. Det har betydelse. Det är ord som kan få in dig i paradiset. Men den vars, vad sa profeten alaihissalam? Den vars sista ord är la ilaha illallah dakhala al-jannah. Den som säger vars sista ord är ingen har rätten att dyrkas utom Allah kommer in, träd in i paradiset. Jag är jätteöppen med att säga så. Alltså att ej, islam det är lösningen. Islam, vad betyder islam?
problemet med folk när de hör sådär, de tänker, ja, men om det var det, kolla på muslimska länderna, varför är det så himla, det är dåligt för att ni har förstört dem. Det är de människor som har kommit och koloniserat dem, tagit deras grejer, förslavat folk, tagit bort deras språk och kulturer, eller hur? Men när islam fanns i våra länder, förstår ni, när det är på riktigt, om man praktiserar, då kommer det gå bra. Men när vi inte praktiserar, hur ska vi vänta oss en lycka och seger och glädje? Hur? Vartifrån? Om vi syndar dag och natt mot Allah och sen undrar jag, ej bror, jag känner depression, jag känner fett med oro och bekymmer. Det är klart du känner bekymmer och oro. Förstår du? För varje gång vi syndar, syskon, det kommer en svart fläck på hjärtat. Varför ska vi inte känna oro? Det skulle vara skumt. Det skulle vara jättekonstigt. Om jag kan synda dag och natt, på morgon, kväll, dag och natt, via ögonen, via öronen, på alla möjliga sätt. Och sen jag säger, allt är chill, jag mår fett bra. Nej, det tror jag inte. Om du är muslim, yani. Förstår du? För att inte tala om man inte är muslim. Och inte tror på ett nästa liv. Och går och lägger sig och vet inte vad som händer ifall man inte skulle vakna dagen efter. Må Allah skydda oss. Så i alla fall, förlåt. Det här var lite en vers och lite hadis om fastan. Sen säger sheikhen här, han ger några så här, bra saker med fastan. Fastan ger matsmältningsorganen möjlighet att vila och låter kroppen göra sig av med lagrat avfall, som är skadligt för hälsan. Den stärker kroppen och är till nytta i behandlingar av många sjukdomar. För rökare är det också ett tillfälle att bli av med beroendet eftersom det inte är tillåtet att röka under dagen. Det vill säga under dagen som man fastar i ramadan, man får inte röka. Förstår ni? Så tänker hur bra det är. Du tyglar, du vet, de här lustarna. Förstår ni? Du har lust att göra saker. Vi har lust. Hur ofta dricker vi inte och äter vi inte? Vi är inte ens hungriga, men vi äter gott. Vi dricker det gott. Förstår ni? Och man bara tar på sig och tar in sig massa grejer. Och sen mår vi som vi mår. Vi äter halvfabrikat. Vi äter grejer som jag vet inte vad de är gjort på. Jag dricker. Jag också. Jag säger inte du. Jag själv. Vad är det här för dricka jag har? Vad innehåller den ens? Allahu alam. På riktigt. Förstår ni? Men ni kan inte skapa, tror jag, för att ska klara av alla de här grejerna. Och det är därför vi kanske lever i en tid där det är fullt med sjukdomar. Och fullt med skumma sjukdomar. Som inte, hur fanns de ens för? Allahu alam. På riktigt. Jag vet inte. Så det är bra med fastan. Och därför ni kan se vissa dieter, vissa träningsgrejer har också mycket fasta i sig. De har så här vissa fastande program för att fasta, förstår ni. Det är bra att fasta, generellt för kroppen. Två, här säger sheikhen. Fastande är en inre träning som vänjer jaget vid goda gärningar. Disciplin, lydnad, tålamod och uppriktighet. Och det där det handlar om jättemycket. Disciplin, disciplinera jaget. Ibland när jag läser böcker om det här, om såna här grejer, jag tänker, vart är de här imamerna som pratar om det inre jaget och vart är jag någonstans egentligen när det kommer till islam? Det känns som de var på en helt, helt annan nivå. Wallah, jag driver inte med en helt annan nivå i att läsa Koran, i att be nattbönen, att förstå islam, att förstå dua. En av sahaba, om inte det var Umar ibn Khattab, jag läste något uttalande, jag hörde ett uttalande typ såhär, jag är inte bara dua för att jag behöver någonting. Jag gör dua för att jag vet att du älskar. Att Allah älskar att man gör dua. Förstod ni? Låt det smälta in. Ni vet, vi kanske gör dua. Jag behöver någonting. Allah hjälp mig. Nej. En som gör dua för att han vet att Allah älskar att man gör dua. Och han vill göra det Allah älskar. Jag tänkte subhanallah. Subhanallah al-adim. Förstod ni? Allah. Så att disciplinera nefsen, jaget. För det är den här nefsen, jag pratade om det i en tidigare live. Om de här tre olika jagen. Och en av dem som hela tiden kallar det till att göra haram. Kallar det till att göra ont. Ni vet, ibland det kommer en sån tanke. Ska jag göra det här eller det här? Det finns ett haram. Ska jag göra, ska jag inte göra? Sen du går och gör den ändå. Man går. Fast man vet att det är haram. Fast att man vet att det är dåligt. Ändå man gör det. Varför? Vi kunde inte tygla oss själva. Vi kunde inte tygla jaget. Och därför sprang vi efter våra lustar. Och fastan hjälper oss med det. Fastan hjälper oss. För att även om du vill göra vissa saker. Du vet, du fastar, du kan inte göra det. Det kommer bryta din fasta. Du måste hålla dig. Förstår ni? Vet du? Att det är då när du håller dig i prövningar, i problemen och allt. Det är så du blir starkare.
Det är så du blir starkare. Det är därför vissa människor kan bli mycket starkare. De blir ofta starkare av prövningar. De har gått igenom mycket. Så när det kommer en liten grej, pff, det är ingenting för han har varit med om större saker. Allah har gjort honom ännu starkare i livet. Och de bästa av folk som prövades mest var profeterna. Förstår ni? Och de efter dem, de som liknar dem och gör det de gör. Naam. Sen säger han, den tredje punkten, den fastande individen upplever sin jämlikhet med alla sina fastande bröder. Han fastar tillsammans med dem och bryter fastan tillsammans med dem. Och han erfar islams universella enighet och han upplever hunger, vilket borde göra honom medkännande. Borde göra honom medkännande med de bröder som är hungriga och nödlidande. Det här har vi alla varit med om också, att i Ramadan och när vi fastar med folket, att vi känner en enighet. Vi känner en vad? En enighet. En gemenskap. Vi är hungriga tillsammans. Vi lyssnar, vi väntar ivrigt tillsammans på att Maghrib ska komma in, för vi vet att vi kan bryta vår fastan. Vi syns sen tillsammans på Tarawih, alltså när det var öppet innan corona. Nu det här året, alltså nästa år, inshallah, det kommer vara öppet på flera ställen. Bi'idnillah, inshallah, hoppas det. Om Gud så vill. Man samlas där tillsammans. Man gör dua tillsammans. Man ber tarawih tillsammans. Man pratar mycket om islam tillsammans. Ni ska se på alla islamiska lektioner och allting. Det är alltid mer folk för att folk springer mot Allah. Fafirru ila Allah, som Allah säger. Fly till Allah. Subhanallah. Det är också vad fastan i Ramadan gör med oss. Den här enigheten. Och vi känner hur våra syskon som lider har det. Att vi känner med dem. Förstår ni, älskade syskon? Och därför är det viktigt att vi alltid gör dua och försöker bli bra muslimer och starka muslimer. Det finns ingenting finare och vackrare än att ha den här relationen med Allah. Bara vakna och bara prata med Allah. Dagen går, du kommer ihåg Allah. Ibland du vet, du bara, du fumlar runt i dunia, du blir upptagen och det blir fett med grejer och det är skola och det är jobb och det är det här och det är något relationsproblem och det är något förhållande och någon är kär och någon har problem med ekonomi och det är hela tiden någonting som bara, den kommer in, khalas, du måste be nu. Det betyder att den här nu, just nu, finns det ingenting som är viktigare än Allah. Bönen har kommit in. Dags för bön. Det vill säga dunya, lägg den bakom ryggen. Det är därför man gör så här. Allahu Akbar, tar upp händerna. Det vill säga man slänger dunya bakom ryggen. Allah är större än allt. Och sen står vi så där i ödmjukhet, vördnad inför Allah. Och vi tittar ner. Yani, vi är Allahs tjänare. Alltså, finns det någonting snyggare? Någonting, alltså, det är kanske fel ord. Men alltså så här, wow. Jag har inga ord. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Förstår ni? Det är bara, varje gång jag ser en bild på någon som står i bön, eller står i rukur, eller han är i sujud, jag blir så här, Allah, förstår ni? För att det visar en, kolla, vi dyrkar inte statyer, syskon, vi dyrkar inte djur. Ni måste, om du vill veta ni'man, alltså välsignelsen av att vara muslim, kolla vad de andra gör. Jag är helt ärlig, vet ni vad andra, de som dyrkar statyer, folk gör sujud, och som vi gör också sujud. Men de gör till grejer. Förstår ni? Till skapelser, till varelser, till människor, till träd, till djur. De går ner och bygger sig. Ja, för vem? Inte för Allah. Vi gör det för Allah. En religion av renlighet. En religion av att endast dyrka en gud, en sann gud, Allah. När du ser, då kommer du förstå. Ja, alltså det är bara en vana. Yani, du kommer förstå, alhamdulillah, alhamdulillah, att jag inte tillber ha en sån här tro. En förnedrande grej där man tillber och gör konstiga saker och går och lägger mat till en staty för att du vill. Vet ni vad många gör? Det är inte av kärlek. Det är inte av kärlek, syskon, de gör den här dyrkan. Vi dyrkar Allah för att vi älskar Allah. Vi vill hamna i hans paradis. Vi tror på hans barmhärtighet. Det är därför vi går tillbaka till han, även fast vi vet att vi är fulla av synder. Och vi bara tömmer ut våra synder för vi vet att han är förlåtande. Det är därför vi gör det. Hade du inte trott att Allah är förlåtande, du hade inte bett. Du hade varit så här, ska jag verkligen ta upp mina händer? Allah förlåter. Jo, Allah är kärleksfull, el-Wadud. Och Allah förlåter. Allah är ghafur och rahim, el-Wadud. El-Ghafar, el-Tawwab. Rahim, Al-Afu. Och därför vi dyrkar Allah. Med fruktan, med kärlek, med hopp. För det är hans rättighet. Många i de andra religionerna, de ber till sin, de, till exempel, de ska göra, nu jag bara säger exempel, så vi säger att de ska resa. Så havet har sin egen gud. Så de måste typ offra någonting så att de inte ska få otur i havet. Vad är det här för något?
Och det här om massa saker. Massa saker. Det är jätte hemskt. Alltså när man läser, när man kollar på det här. Wallahi syskon, jag driver inte med. Jag läste religionshistoria i Stockholms universitet. När jag läste om de andra religionerna, alltså det är på riktigt, det är inte så här Wikipedia om andra religioner så på 2 minuter. Jag pratade och studerade. Jag kommer ihåg, jag tänkte för mig själv, hur kan man tro på det här alltså? På riktigt. Om deras gudar, när de förklarar gudarnas historia. Inom hinduism och buddhism och allt det här. Och sen hör du islam, en gud, en sann gud. Bara han har rätten att dyrkas. Vi tror på profeter och sändebud som kom för att vägleda folk ut från mörker till ljus. Jenna, nar. Paradiset, helvete, domedagen, solklara saker, rätt och fel, haram och halal. Du vet, man blir så här, Allah är al-ghani, Allah är den rike, jag är den fattiga, jag är bov av honom, han är inte bov av mig. Kul hu Allah ahad, säga Allah, han är en. Allah är samad, han är inte beroende av någon, han behöver ingen och allting behöver honom. Lam yalid wa lam yulad, han är inte avlat och ingen har fött, han är inte fött någon och ingen har fött honom. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, och det finns ingen som liknar Allah. Allah är ingen staty, Allah är inte en människa. Allah behöver inte komma ner som en människa. Allah är inte en ande, han behöver inte komma in en ande. Han behöver inga andar eller jinn eller änglar eller någon. Han är el-ghani, el-qahar, Allah. Så när du lär känna det här i din religion, då du kommer vara stolt muslim. Du kommer aldrig skämmas över din religion. Du kommer aldrig säga så här, alltså jag är muslim, men alltså. Kasta alla de där alltså. Alla de där män och jag kastar allt. Du kommer säga la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, stolt muslim. För du vet vad är min religion, hur vacker den är. Oavsett vad folk säger om den och skriver om den. Och islam, islam man får se, och islam man får se. Ey, lyssna. Alla ni som sitter och pratar om våran religion, kolla på er själva vad ni tror på. Kolla vad ni har. Kolla inom ateism vad de tror på egentligen och har. Ateister, speciellt ateister, de ska inte säga jack till oss om moral och inte moral. För de har inte någon måttstock i moral. Det är därför när det var den här stora debatten mellan Hamza Sorsis och den här ateisten. Känd ateist, kolla, den finns på YouTube. Han la honom en sån här fråga, så Hamza frågade honom, så du tycker att han gav honom alltså en jobbig sits, att det inte är fel att ha samlag, en pappa typ samlag med sin dotter. Han kunde inte säga att det är fel, för om han säger det är fel, vem säger det är fel? På vilken religion? Vem har sagt att det är fel? Förstår ni syskon, vart det leder till? Och det är därför ni ser, det finns ingen gräns. När man har ett sånt tankesätt, ett sånt mindset, det finns ingen gräns vad man gör. Vad man tycker är rätt. Det som förut kanske var så här, man gör inte så här, idag det är okej. Och det som var okej, kanske idag det blir så här, vad är det här för något? Det byts hela tiden. Medan vi har ett kompass, vi har en Koran. Alhamdulillah här. Här syskon. Miraklet är kvar. Vi jagar inte mirakel höger och vänster, försöker hitta en sten, det står Allah på. Nej, här är miraklet. Allah uppenbarade den här. Koranen är här. Allahs tal är här. Vi har det framför oss, vi kan läsa det. Koranen är bevarad. Förstår ni? Därför älskar du syskon. Vi avslutar det här kapitlet här. För annars blir det för långt. Jag kommer fortsätta kanske imorgon. Imorgon börjar, vad är man ålagd att göra under Ramadan? Inshallah, vi kanske börjar med det imorgon. Men jag säger alhamdulillah att du är muslim. Och be alltid Allah om vägledning. Och be alltid Allah att stabilisera dig på religionen. Säg alltid, ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinak. Och du som vänder hjärtan, låt mitt hjärta förbli stadigt på religionen. Ta hand om din religion, skäms aldrig. Var inte nojig. Dunia kommer och går, den kommer försvinna. De här människorna och deras åsikter, vad är de värda när du står framför Allah ensam? Och du ska själv stå för dina handlingar. De här människorna kommer inte göra jack till dig, ingenting till dig. Sanningen. Och det springer om vart du än är i ditt liv just nu. Be din bön, fasta Ramadan, lär dig om islam. Oavsett om folk kommer säga, min syster eller min bror, du har inte sidor, du har inte gjort så, du har det här haram, du gör det. Alla vi hamnar i synder och fel. Profeten s.a.v. sa, alla, kulle ibn Adam khattar, varje Adams barn felar och syndar. Och de bästa av dem är de som återvänder ånger. Låt oss vara de bästa av syndarna. Det är de som återvänder ånger. Säg mycket astaghfirullah, säg mycket Allah maghfirli, säg Allah förlåt mig, Allah vägled mig, Allah förlåt mig mina synder, skona mig. Sunni, gör dua, gör mycket dhikr. Alla där ute. Syskon, som söker lycka och söker framgång, vill ha det bra, alltså vill ha det, vill bli lycklig och vill få framgång i dunya och akhira, i det här livet och i det eviga livet. Håll er till islam, håll er till Koranen. Här är Koranen, håll er till Koranen, håll er till sunna, till profeten a.s.w. sunna. Även om det är lite varje dag, även om du lyssnar en sura per dag. Och även till dig som inte förstår, kolla med svensk text på islam.nu, finns fullt med video med svensk text. Gör det. Bekanta dig med din religion. Connecta med din skapare. Herren över himlen och jorden. Connecta med honom. Allah.
Folk springer till det ena och det andra, yoga och mindfulness. Det ena, det. Jag säger inte att mindfulness är haram, det är inte det. Men alltså, folk springer till allt. Och du har islam, du har Allah, du har dhikr, du har dua, du har salah, du har allt det här, fastan, du har allting som tyglar det inre jaget. Det spirituella, kroppen, hjärtat, själen, alla. Men vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam? Alla träder in i paradiset. Utom de som vägrar. Förstår ni? Du själv om du vägrar. Här, det finns. Förstår ni? Här det finns Koran, det finns sunna, allting finns. Men är du redo? Läser du, följer du, lyder du, gör du. Det är upp till dig. Det ligger i din hand. Förstår ni? Det ligger i din hand. Alltså, be Allah om vägledning och kör på. Och jag avslutar där, jag ska sätta på lite kolla. وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة Surat Najm. Wa subhanaka lamma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.